Välkommen till Daisy Beautys beautykalenderöppning, del 348 000, där vi idag ska öppna. Ja, vi ska öppna Skin Citys kalender. Det ska vi göra. Jag heter Kiki Norman och är chefredaktör på Daisy Beauty och du är? Det är arga tanten, det vill säga jag heter egentligen Linnea Öst. Jag är skönhetsredaktör på en magasin och jobbar mycket med Daisy. Och idag när vi öppnar denna så kommer vi inte att filma och visa varenda lucka och varenda grej i varenda lucka medan vi gör det, utan vi kommer att speeda upp lite och så sen så kan du se vad alla luckor innehåller i listan här nere. Du vill såklart också prenumerera här och så vill du följa oss på Instagram. Skin Citys kalender, vad kan vi säga om den? Ja, vi kan säga att den är väldigt snygg. Den är tung, den är stor, den kostar 16,99 och värdet var 5,868, tror jag. Många pengar får man i värde. 1600 än... spänn. Ja. Mm. Så vårt uppdrag idag är att dels plocka tre favoriter, en liten besvikelse och bedöma, är den värd pengarna? Ja. Let's start. Jag var ju lyfte och jonglerade med den här helt nyss. Och jag tror att man måste göra det för att det är både en fram- och en baksida som ska öppnas lite så här. En knuff och drag. En knuff och drag kalender. Ja, den är jättesnygg faktiskt. Vad ska vi börja med? Ska vi börja med ettan? Ja. Här. Där. Ja. Så. Då drar jag ut den. Dra ut den. Och öppnar den första. Nummer tre. De bor i samma. Ja, de bor i samma. Det är faktiskt jättesmart. Det går ju bara åt hälften så mycket lådor. Titta vad jag hittar. Oskia, Renaissance Mask. Den använde jag igår. Inte den här, alltså, utan en full size som jag hade hemma. Jätteskönt. Det var kul. Jag börjar. Okej, jag tar min full size först. För jag tyckte att den såg så otroligt generös ut jämfört med många av de små. Skin Citys egna märken är på flera ställen och det känns såklart mindre exklusivt än andra kalendrar där allt är externt. Och ja, jag tänker speciellt på Lykos där så mycket professionell hudvård, vilket borde vara Skin Citys grej, men det känns som att Lyko lyckades bättre. Då är vi glada för en full size. Här har vi K-Beauty at its finest. By Wish Trend Acid Duo Hibiscus Cream. Med bland annat en variant av salicylsyra. Som man förmodligen blir pilad. Jag har inte provat den här, men jag ser mycket fram emot att göra det. Lite pilad. Och lite glukon och lakton. Det återfuktar, va? Ja. Det blir kul. Ja. Är du klar? Jag är klar. Ja. Min favorit, Oskias Renaissance Mask, är också så här snyggt rosa. Den är ganska balmig i texturen. Det känns lite grann som en rengöringsbalm som man bara smörjer över ansiktet 10-20 minuter. Den innehåller lite snälla syror men också väldigt mycket återfuktare. Och sen när du ska bli ren så är det klart att man ställer i duschen. Men eller så tar du lite vatten på fingertopparna och så mjölkar upp den. Det blir inte mjölk, men den liksom blir lite tunnare. Och jag tvättar gärna bort den med en mikrofiberduk. Jag älskar ju Amelie Soas grå som alltid håller sig fräsch och snygg. Jag blir aldrig kladdig. Den här är jag jätteglad för. Jag tar då min, jag fortsätter på K-beauty-temat. Okay. Claire's Supple Preparation Unscented Toner som ingår i ett Moisturizing Skin Care Program. En toner. Ja, betyder det att du ska göra 7 eller 11 koreanska steg eller? Ja, jag är ju en sån som gillar toners som är essenser. Ja. De är oftast tunna i konsistensen, rinnande, flytande, men har lite viskositet så att det inte liksom blir fullständigt plaskigt. Och det gör dem enkla och trevliga att smörja in. Och eftersom man då ibland glömmer bort vilken ordning man ska ha saker så går man från konsistensen tunn till tjockare, till tjockare, till tjockare. Så den här är alltså väldigt tidigt i rutinen beroende på hur många produkter du använder.
Ja, den har inte jag testat, men den låter ju väldigt trevlig. Min andra favorit här, det är Dr. Levi. Ett nytt märke från Schweiz. En äldre plastik. Alltså, han är i alla fall läkare. Jag tror att han även är kirurg. Han anses vara den absolut bästa sprutdoktorn i Schweiz. Det kanske inte jag tycker det är sådär det bästa, men där anses det vara väldigt, väldigt fint. Några bra sprutläkare i Schweiz som säger så. Och han ser inte jordbruk själv. Han ser ut som en vanlig, trevlig farbror. Mm. I 70-årsåldern kanske, min ålder. Men i själva verket är 140. Kan vara så. Dr. Levi gör otroligt bra hudvård. Nytt märke i Sverige. De använder väldigt mycket stamceller. Och det är olika stamceller som verkar för överhuden jämfört med underhuden. Det är inte så många som har pratat om det tidigare. Spännande. Det här är en pytteliten tub med en eye booster. Efter den här ska man inte ens behöva ha ögonkräm, säger doktorn. Om man nog inte är extremt torr, då kan det behövas. Den fullsizen på den här tror jag gick på 2000 kronor. Alltså det här är lyx. Crème de la crème. Ja. Crème de la crème. Precis. Jag har två andra produkter hemma som jag börjar bli lite förtjust i. Så det här var kul tycker jag. Det är en favorit. Mm. Nu har du en till. Ja, min nummer 3. Men vad har vi för siffra på tuben? Det är en 3. Verso Nourishing Cream. Verso är ett svenskt varumärke i den exklusivare priskategorin som jobbar med den nya moderna typen av retinol som är effektivt utan att vara lika irriterande som retinoler var för bara 5-10 år sedan. Det är en lite tjockare kräm. Det är ingen fluid. Det är inte liksom en smör. Nej. Men det är en rejäl kräm. Mycket trevligt, mycket trevligt. Jag gillar den. Mm. Jag har en favorit till här och det är Hourglass Mascaran. Caution. Och hur snygg är den inte? Jag vill också ha den där. Ser ut precis som originalet, fast bara lite kortare. Mm. Och innehåller faktiskt 5,5 ml. Så det är ungefär lite hälften av originalet. Mm. Och en jättebra pensel, eller penselborste. Toppen. Och att du och jag gillar samma mascara. Inte vanligt. Du har långa raka, jag har korta böjda. Långa raka vill ha mycket kladd. Mm. Och jag vill bara ha förlängning och svep. Ja, men här är vi där överens. Kan man kladda på. Om man jobbar lite med den så blir den liksom, den går att bygga. Ja, det har jag inte ens försökt. Nej, för jag tycker det är en dålig idé. Men den här är jag riktigt glad över. Mm-hmm. Har du någonting som du inte är riktigt lika förtjust i här? Alltså, om man kollar på kalender som helhet så tycker jag väl att Skin Citys egna saker är de tråkigaste. Det känns, även om det är bra produkter, de som är här, så känns det lite mindre exklusivt. Och när det finns så många andra kalendrar som har så många lyxiga, professionella, teknologiska, spännande internationella varumärken så känns det här lite fattigt från e-handlaren som ska vara bäst i Sverige på hud. Mm. Mm. Doktor Levi drar ju upp det, måste jag säga. Och det finns mycket annat som är bra också. Det jag inte är så förtjust i, det är lermasken i lerfärgad tub. Där jag knappt kan utläsa varumärket. Jag brukar gilla Exclusions jättemycket. Men sen de gjorde om det så blev produkterna blir anonyma. Det blir beige. Mm. Så det här, det är säkert en bra mask. Men jag får inte mitt hjärta att klappa. Mm. Om jag säger så. Exclusions gjorde jag om och blev två linjer under samma varumärke. Varav den ena då ska kunna säljas på vanliga ställen. Butiker och e-handlare och de andra ska säljas bara på salonger och hos professionella salongsanknutna e-handlare. Och det är så lustigt för det finns ju produkter som finns i båda serierna men har olika namn fastän det är samma produkt. Ja, jag fattar ingenting. Och förut var det så enkelt att det skulle jag ha. Ja, jag gillar det. Ja. De har ju några av mina absoluta favoriter, alltså Bionic Pads som har små fuktfrondellerna. De finns med olika namn i båda serierna. Och vilket är så här, man har krånglat till det. Det är ju ändå en fin kalender. Absolut, tycker jag. Och jag tycker det var jättesnyggt med frammen och baken och dubbla lådorna. Mm. Det är tänkt på ett lite nytt sätt. Men är den värd sina 1600 kronor? Även om innehållet då är värt mer än 3 gånger så mycket.
Så, skulle du betala 1600 för det här? Skulle du köpa den till en väninna som behöver extra uppmuntran och betala 1600 kronor? Ja, det skulle jag nog göra om väninnan var förtjust i hudvård. Mm. Därför att det är inte så mycket make-up, utan det här är ju liksom hudvårdande saker. Och för en vanlig konsument kan det vara lite okända varumärken också. Det är skillnad för oss som är skönhetsnördar, då man bara, den här. Men för andra människor så är det så här, vad är det här för något? Ja. Man vill ju gärna ha varumärken man känner igen. Ja, och man ska ha lite koll på vad det är man använder var. Mm. Så till den som gillar hudvård, dig själv eller en väninna. Då är det en fin gåva, oavsett vem man ger det till. Sig själv eller någon annan. Men nu tycker vi har blivit lite varma i kläderna. Mer kalendrar. Fler kalendrar.